Dag 27. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Jag. Tycka om. Torsdag. Dag. Ska. Imorgon. Dansa. Dansa. Varje. Varje. Spela fotboll. Spela fotboll. Fotografera. Fotografera. En kamera. 2 kameror. En kamera. 2 kameror. Jag tycker om att dansa. Jag tycker om att dansa. Jag dansar varje torsdag. Jag dansar varje torsdag. Jag tycker också om att spela fotboll. Jag tycker också om att spela fotboll. Jag spelar fotboll varje dag. Jag spelar fotboll varje dag. Jag har en kamera och jag fotograferar varje dag. Jag har en kamera och jag fotograferar varje dag. Ska du spela fotboll imorgon? Ska du spela fotboll imorgon? Ja, jag ska spela fotboll imorgon. Ja, jag ska spela fotboll imorgon. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.